Hej och välkomna till del 2 av min Let's Play. Minecraft Let's Play. Play. Erik! Det ekar här. Nej, det gör det inte, men... Ek. You get it? It's ek. It's ek! Jag ska bara ta bort de här. Men så vad ska vi göra idag på Let's Playen? Tja, vi kan börja med att gå och lägga oss och sen bygga upp vårt tak igen. Lite igen. Men bygga upp vårt tak. Vänta. Jag har lite idéer här just nu. Som ni ska få se så. Då är det en glas som fattas. Och här har vi 31. Den vill jag bara göra lite. Oj. Och dra mig framåt. Så... Just det, en timer måste vi ta då. Timer på 14 minuter just nu. Bäm. Nej, vänta. Vi tar bort. Vi kör 18 minuter. Så. Bäm. Och bäm, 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 bäm. Det var inte vad jag ville. Förstår du, min hjärna är inte riktigt pigg idag. Den är inte riktigt gris idag. Bum bum bum, bum bum bum. Stött lite facklor. Lite facklor. Oj, herregud, jag låst in mig själv. Just det, den där satt jag ut. Ja, just det. Ja, så det skulle bli balans. Ska vi samla på oss lite trä och så kanske se vad ska vi göra. Så mycket mer att göra.
Eller jo, en grej finns det jag vill göra. Lite OP-föremål. Så i princip ska jag göra nu. Ja, vad vi ska göra nu är lägga ifrån allt vi inte längre behöver. Vi behöver inte dörrar. Men vi behöver lite mer mat, tror jag. Praktiskt har vi lite trä så vi kan bygga staket och bygga fint. Men så nu så ska jag göra det här till ett varmt land. Så nu är det dags att göra det vi behöver göra. Så vi behöver lägga in några såna här. Inte ta fram de där, det var korkat. Sen måste vi ta två så. Jag vet inte, så kan man ju göra. Sådär ungefär. Blir bra. Och bam. Ska jag slänga in den där. Ska vi ta tillbaka allt det här? Och så kan vi sätta ut den här typ. Här. Sen här drar vi in alla såna här till snöblock. Vad står det om min information, ett kompakt sätt att förvara snöbollar. Och det är det vi ska, vi håller liksom på med det. Jag vet, ett snöhus. Så ett iglo. Nu använder jag touchpaden på PlayStation 1 så det går i alla fall ett försök lite snabbare. Istället för att sitta och pluppa till sådär. Och bum, bum, bum. Nu använder jag bara touchpaden. De som har ett PlayStation vet vad touchpaden är. Eller ja, den heter inte touchpaden, den heter touchpad. Nu råkar jag ändå X istället. Men oj, det har tagit en hel dag det här. Vad hes jag blev! Och det här var ju mycket enklare. Hur man förvarar
allting kompakt. Mission complete. Varför gör jag en sån här grej? Så tar vi den där och bam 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 bam. Nej, vi slänger i hela. Och bam. Nu kan vi ta lite snabbt bara så här, göra lite. Just nu verkar inte touchpaden gilla mig. Och bam. Fim. Den där kan faktiskt vara kvar. Exakt två stackar. Och ja, då vad vi behöver göra. Så bim. Ja, vi kommer nog inte använda direkt alla här, men hur många får vi tag i? Oj, herregud, det där var mycket. Men ja, det är så vi ska arbeta här. Det här kommer ta så lång tid, men ändå blir så bra. Jag tycker det är finare utan snö. Men så... Det är mycket här åt alla håll. Liksom förstört hela landskap. Nu kastar vi snöbollar! Woho! Snöbollskrig! Woohoo!